nybrynnade där borta. Men här är ju aldrig, så du ser vad äcklig mycket köttgräs är. Men där nere finns det fortfarande lukt. Så går man i det här, det blir mörkt på natten till exempel. Då ser man ju inte att det är så här mycket giftigt som man gör när man finner. Ja. Och man kan bara sitta dåligt där. Det är inte, då kan man gå in och sitta där. Det kan vara där, men det var så. Det var alltid sjukt, men lite finare att se hur det är. Det är fascinerande.